Den här kursen som har letts av Anna Lenius har fått mig att faktiskt tro, vilket jag trodde inte på riktigt innan, att det finns en energi, ett sätt att leva som är annorlunda det jag har gjort. Även om jag har haft väldigt mycket success i mitt liv så har jag ändå inte riktigt funnit den hela vägen ut. Med den här kursen som jag har gått så känner jag att detta faktiskt är på riktigt. Det är en riktig förändring som sker inom mig i ett helt annat energifält än vad jag har befunnit mig i tidigare. Och det känns som att den kommer att vara hela livet ut. Tack!